33 formen y är lika med. Y är lika med 1000. Multiplicera med x upphöjt till 5. Är det det? Ja, gäller. För vilka värden på förändringsfaktorn x gäller att y är lika med större än 1000? Så har vi a. Så det ska vara y är större än 1000. Vad blir det x då? Jo, tänk om ni har bara x, prova. X är lika med 1. Så får ni den här funktionen. Skriver y är lika med 1000. Multiplicera med 1 upphöjt till 5. Så det är ingen betydelse alls. Det blir bara 1000 och 1000 och 1000. Vi skulle ha mer än 1000. Provar ni också y är lika med 1000. Multiplicera med mindre än 1. Alltså x är mindre än 1. Provar vi 0,99 eller 95 säger vi. Upphöjt till 5. Så hoppas att vi kan se det. Kan man flytta den så. Så har vi. Jag skulle vilja ha avancerad. Så har vi 1000. Multiplicera med 0,95 upphöjt till 5. Så ser ni att det blir mindre. Det här är mindre än 1000 istället. Men vi vill ha större än 1000. Så vad ser vi om x är större än 1? Det vill säga 1,05 till exempel. 1,1 kanske kan du använda. 1,1. Så y är lika med 1000. Multiplicera med 1,1 upphöjt till 5. Ska vi titta. Så har vi 1,000 först. 1000. Multiplicera med 1,1 upphöjt till 5. Så får vi 1600. Det här blir större än 1000. Så för att svara för de frågorna, det måste vara x är större än 1. Här är svaret på A. Ska vi titta på B? Mindre än 1000, så y är mindre än 1000. Så kan vi väl bara titta på den som vi gjorde här. Den. Det vill säga x är mindre än 1000.